hallå! Här är en video som Apple hade att göra. Jag har typ förfar här när Lämpa var här, men då kunde inte Anis komma. Men nu är hon här. Så idag kommer jag göra en video om vilken kompis som vet mest om mig. Så jag skriver till frågor som jag mina kompisar kommer svara på nu. Så första frågan är, vad är min favoritfärg? Jag vet inte om jag har snackat om det här så jättemycket. Jag tror inte det. Den här var svår, men jag gissar på... Jag gissar på... röd. Fel! Båda två. Blå. Nej. Svart. Ja, men nej. Du får inte gissa flera gånger. Så här, nu. Rosa. Yes! Så Anis ett poäng. Andra frågan. Vad är mitt favoritprogram när det kommer till spel? Zelda. Nej. Mario. Nej. Saken. Nej. Det är ju katten här. Yes, ett poäng till Lämpa där. Så bra att jag inte var tvungen att säga det där. Och seriefrågan. Vad är min favoritspelserie? Ja, då tar vi väl den där vi sa precis. Super men, Mario Bros. Nej. Nej. Är det också katten? Nej, det är inte. Alltså, ni borde kunna det. Är det Sonic? Nej! Är det Zelda nu då? Nej! Nej! Vänta, du måste ju få lite tänkt i där. Vad är din favoritspelserie? Det här ska man kunna. Jo. Ja. En ledtråd kanske? Alltså, titeln är på min engelska kanal. Är det Metroid? Yes, det är poäng till Lämpa, så nu leder Lämpa med 2-1. Så, och då kommer det fortsätta efter. Vem är min favorithjälte? Sonic. Nej! Zelda. Nej! Nej, då är det kaptenen. Nej! Vad är det kaptenens kompis? Lana. Ja, nej. Ja, men Lämpa, du får du lägga av här. Jag sa inte ens det där. Kumpa då. Nej. Nu är ni på antagonister, men jag är på protagonister. Jaha. Mario. Nej. Luigi då. Nej. Man eller han kom. Nej. Det får jag inte säga. Jag får spoila ju det. Link. Kan ni inte Metroids protagonist? Nej, inte riktigt. Alltså så, ni kan inte båda två. Nej, inga poäng. Ja, Metroids protagonist och min favorithjälte är Samus Aran. Så inga poäng till båda där. Nej. Och sen kommer, nu startade jag min första kanal. Oj då. Ja, det var ju... 2009. Lägg av. Nej, men det var 10 år sedan. 2012. Nej. 13. Yes, men har ni något datum? 2013, den... Måste man kunna datum för att få poäng? Ja. Kan man säga månad? Åtminstone. Ja, månad. Gör det. Mars. Nej. Februari. Nej. Januari. Nej. April. Nej. Maj, juni. Juli. Nej. Augusti. Nej. September. Nej. Oktober. December. Nej. November. Yes, november. Så Anis fick jag rätt fast hon gissade och min första huvudkanal startades 28 november 2013. Det är rätt, det är 2-2. Ja, nu är det 2-2. Och nu kommer det här, när startade jag med nuvarande kanal? Vilken av dem? Det har ju typ några stycken. Alltså, Moa video. Ja, den. 2020. 19. Nej. 2018. Nej. 17. Och så datum? Var det 17? Ja, 2017. November. Nej. Februari. Nej. Juli. Nej. Juni. Nej. Oktober. Nej. September. Nej. Mars. Nej. Juli. Nej. Juni. Nej. Oktober. Maj. Ja, men nu har jag redan gissat i det ju. Har vi inte augusti. Sagt? Nej. Januari. Nej, men alltså nu har ni sagt januari minst typ 3. Februari. Jag blir galen på er! Januari, februari, mars, april, maj. Nej, i alla fall. Nu hade april. Du rätt. Ja. Moa with Remy startade 19 april 2017. Så. 2-3. Det är nu. Ja, precis. Okej då. Och så. Det nu, detta måste kan ju redan. Men vad heter min engelska kanal? Metroid Lover. Yes, och nu är det 4-5-3. Men han är på Anis.
Så. Och detta borde ni också kunna. Och det är. Vad var mitt första Mario-spel? Super Mario Bros. 3. Nej. 1. Nej. 2. Super Mario Bros. Alltså ni, vi har ju spelat detta så sjukt många gånger tillsammans. Mario Kart. Yes. Så Mario Kart Wii var mitt första av Mario-spel. Innan det var det bara Flash-spel. Och detta måste ni också kunna. Vem är min favorit VA av män? Vadå VA? Ja, VA. Voice actor. Yes. Just det. Någon som spelar någon. Ja. Alltså. Jaha! Då blir det så fem, nej, 4-5 nu. Och sen och kvinnor kommer efter. Kvinnor, det var ju lite jobbigare det. Alltså det, och Lepa, du kommer säkert nämna den där kärringen. Mother Brain. Alltså ja, det är ju rätt karaktär. Men alltså, ja. Men det var inte hon jag tänkte på. Det är Louise. Rätt namn, rätt namn. Eller det andra namnet. Louise. Alin. Där kom det där, det där kärringen. Nej, no, du har ju inte sett efter jag namnet. Sa rätt namn, du kunde inte namnet. Louise... Du kunde inte namnet. Nej, du kan inte efter namnet. Då var det jag som vann. Visst var det jag som fick poäng? Ja, du fick poäng. Vad sa du, Lämpa? Domaren. Jag fick poäng. Ja, det är Alice. Alice. Och Mrs. Obvious. 5-5. Ja. Okej, okay, du får väl krossa det ändå. Du får väl lugna ner oss här. Ja. Så jag måste säga att Alice fick jag typ 7-5 nu. För hon Lisa Louise och efternamnet som ni inte kan gissa här. Räder. Louise Räder. Ja, men kan ni gissa hur länge jag har varit dumningsnörd? Typ 3 år? Nej. 8 år? Alltså, rätt bra gissat det, Lämpa. Var det det? Ja, så 6 ut till den. Alltså, jag började med dubbning 2006, men jag registrerade mig inte förrän 4 år senare. Den kunde jag utantill. Jaha, och nästa är, hur många telefoner har jag ägt? 5. Nej. 4. Nej. 3. 6, Anis, ja. Telefonen som jag filmar med nu är min 6:e telefon. Okej. Är det 6-6 då? Ja, 7-6. Och så, vad är min favoritmat? Måste ni mäta. Kebab. Nej. Tacos. Nej. Jag pratar om favoritmat. Pannkaka. Ja, det är... Jag sa det först. Men det hördes. Du fick 2 gissningar före mig. Ja, jag sa pannkaka sekunden rätt. Efter. Nu fick jag poäng. Jag gissade rätt. Nej, först. Nu fick jag poäng. Och det är det som är rätt. Vi båda får ett pluspoäng för det. Nej. Och så kan ni gissa min favoritfrukt. Banan. Nej. Äpple. Yes! Det säger du så 7-7. Äter du frukt? Ja, jag äter äpple. Så 7-7, jag får en tillämpa där. Anton. Och så min favoritgrönsak. Gurka. Nej. Tomat. Nej. Paprika. Nej. Sallad. Nej, jag... Morot. Jag äter inte så mycket morot, sallad. Morot då? Morot är det, men nej. Majs. Majs äter jag inte. Ärtor då? Ärtor, sockerätter är goda, men jag inte äter. Vad finns det för grönsaker som du äter? Alltså detta är... Alltså ni ser nog inte detta som en grönsak, den är stor. Melon? Ja! Så 8-7. Just det. Jag älskar melon. Eller smaken av vattenmelon, det är så bara... så gött. Och sen kan ni gissa mitt favoritbär. Hallon. Blåbär. Nej. Jordgubb. Yes! Så 8-7. Pluspoäng, Hannis. Och kan ni gissa mitt favoritgodis? Melongodisarna. Ja, det är 2. Choklad. Yes, Lämpa, 8-8. Oh, yes, ja. Yes, så lika. Och detta skulle jag ju inte spåla till er, men föredrar jag av Mario och Luigi. Luigi. Yes, 9-9. Okej, okay, och nästa är, vad får jag aldrig nog att säga? Jag älskar dig ju. Nej! Jag älskar dig, Hasse. Nej, nu är det en annan när vi är. Lendo. Nej, inte han, inte Hasse. Brukar du säga det här ofta? Ja, det säger jag typ. Ja, jag får aldrig noga att säga det. Ja, det här borde vi kunna. Ja. Vad är det du brukar säga egentligen? Alltså, Lebo, du filmade mig i din lägenhet när jag sa det, för jag hade ätit sockervadd.
Ja, då ska jag bara komma ihåg vad det var. För att ta fram min mobil. Nej, inte fuska nu. Vi vill inte ha några fuskgubbar här. Jo, jag måste fuska. Jag måste nej. Alltså, nej. Men måste jag säga något program? Ja. Där jag vill visa OMSM B3. OMSM B3. Ja, det är han som är med där. Älskar. Då är det alltså något Kung Koopa säger. Nej, men inte Hasse igen! Det är något Kung Koopa säger, eller hur? Ja, det är han som säger det där. Men han som är Kung Koopa och som betrev. Det är han jag aldrig får något att säga. Eller måste jag säga det? Alltså, var det så svårt? Nästan så du måste säga det. Okej, nu säger jag det som jag aldrig får något att säga. Som inte kan komma någonstans. Ja. Kenneth Mill då för bäst? Ja. Just det. Och alla sista frågan är, vilken övning föredrar jag av SMB 3? Vad är det då? Ja, det är alltså programmet som jag nyss sa. Norska. Yes! Så 10, 9, lämpa vann. Yes, men vi segrar. Vi kan ju säga en sak här nu då. Nej, okay, tyst nu. Att den som känner henne bäst är fortfarande jag. Hur? För att jag känner dig utan och innan, det gör inte Leo. Vadå? Utan att vinna. Utan att vinna. Så jag känner mig ut och in. Ja, men nu vann lämpa denna tävling. Så det var allt för den här videon så. Hej då! Hej då! Vi tar väl en part 2 nästa gång.